Alltså det märkvärdiga är ju att vi har kunnat göra den här totala omsvängningen från samlandet 6 miljoner år till jordbrukarsamhälle, bofasta byar, städer, civilisationer, och detta bara på 10 000 år. Och ändå så har vi ju inte förändrats. Vi bär med oss det här inre afrikanska samlaren, den här bushmannen vi har i oss. Och det är bara liksom, de enda genetiska förändringar är framförallt de som är riktade mot klimatet och kanske några andra mindre. Men i grunden, hela uppsättningen är gjord för ett helt annat liv. Och nu går vi in i ytterligare en snabbare förändring med ytterligare, där liksom hela världen blir vår by. Och hur klarar vi detta med den här? Dels blir man ju imponerad av hur extremt anpassningsbar Homo sapiens är. Och samtidigt blir man ju orolig, därför att vi är gjorda för ett liv i små samlargrupper där vi har chans att läsa den andras ansikte, att vara snälla mot den andra, att hjälpa, där vi ständigt får den självklara tillhörigheten. Alltså i samlargruppen, det enda man behöver vara bra på att samla metmask, va? Så var man en fullödig medlem av gruppen. Nu ska vi jämföra oss med liksom de snabbaste i världen, eller de smartaste, eller de vackraste. Och det här kampen för det som är vår grunddrift, nämligen att få tillhöra gruppen, det måste vi genomföra varje dag på nytt. Och varje dag måste vi övertyga vår omvärld att vi är någonting. Hur 17 klarar människan det? Hur har vi klarat det? Och nu ska det gå ännu snabbare. Så vad händer med människan? Jag tror att människan får väldigt svårt med sin natur. Alltså för mig är inte det konstiga att folk springer in i väggen eller blir oroliga eller deprimerade. Det konstiga eller sjuka. Det konstiga för mig är att det är några som är friska. Det tycker jag, det behöver verkligen förklaras. Hur klarar en del människor utan problem den här omställningen? Och ju större omställningen blir, ju större blir naturligtvis påfrestningarna på den här inre naturen. Och den kommer inte förändras i grunden på 100 000 år eller 1 miljon år. Så att vi kan inte vänta på genernas svar på det här. Vi är gjorda för att ha grönt omkring oss. Vi är gjorda för att höra fåglar och lukta på naturen. Vi är gjorda för det här samspelet mellan de andra. Och nu har vi inte det. Nu är det, vi är gjorda för att bara jobba ett par timmar om dagen och ägna resten av tiden åt det som är mycket viktigare, nämligen att snacka skit med varandra. För att det var så vi överlevde. Nu liksom blir människan allt mer insulär, allt mer måste klara sig själv. Till och med storfamiljerna faller samman i större delen av världen. Det är väldiga påfrestningar. Alltså, för mig är den stora frågan, jag tycker att liksom, civilisationen har lett till en massa bra saker. Det är helt otroligt vad vi har gjort, och jag älskar min tv och bil och rubbet. Men finns det något sätt att behålla en del av den här materiella standarden som vi har fått med det här som är det fina i människan, samarbetet, viljan att göra andra gott, må bra? Du sa att klimatkrisen kan vara den gemensamma fienden, så att säga, eller utmaningen. Alltså, det normala för däggdjursarter är att de dör ut. Och det har funnits en par dussin homininarter för människor. De har alla dött ut. De har alla dött ut av samma anledning. Snabba klimatförändringar. Och då är det kanske någon liten grupp som överlever och som anpassar sig, som får mutationer som gör att de klarar sig. Detta är det normala. Alla 24 arter utav förmänniskor har dött ut på grund av klimatförändringar. Vi står inför den snabbaste klimatförändringen i homininernas historia. Och det är möjligt att det kan skapa det här vit. Vi har ju lyckats bygga ut de här samlargrupperna till virtuella grupper i vår hjärna som är mycket större än samlargruppen, som har gjort det möjligt för oss att klara stora svårigheter under de här förändringarna. Vi har byggt
nationen, vi har byggt religionen. Det finns 2 miljarder människor som kallar sig för kristna och känner ett vi. Precis, en samlargrupps vi på det sättet. Eller 1,3 miljarder kineser. Men nu står vi inför ett globalt problem. Och det behövs ett globalt vi. Och jag tror vi har redskapen redan förberedda i våra pannlober för att skapa det här viet. Vi är väldigt bra på att planera, vi är väldigt bra på att analysera problem och vi är väldigt bra på att samarbeta. Och det är möjligt att vi kan sätta oss ner och snacka oss ur det här växthuset tillsammans. Finns det hopp? Ja, jag tror det finns hopp. Därför att vi är en väldigt anpassningsbar art och vi har det här ofattbart effektiva redskapet i vår pannlob där vi både kan planera men också skapa de här stora imaginära samlargrupperna som kan ta itu med stora gemensamma.